Ola Sigurdsson, professor i religionsvetenskap, och Björn Wikström, biskop i Borgås stift i Finland. Varsågoda och prata om teologins möjligheter. Tack så mycket. Det skorrar lite falskt kanske om jag önskar dig välkommen som finländsk gästarbetare här på scenen, men välkommen i varje fall, Ola. Teologiska hörnan vill ju vara ett tillfälle att öppna teologin mot gästerna här på bokmässan. Men känner du dig som teolog ibland tvärtom körd in i ett hörn i det akademiska eller i samhället? Nej, tvärtom. Jag jobbar på en institution för litteratur, idéhistoria och religion. Så att mina kollegor är inte bara andra teologer, utan det är också litteraturvetare och idéhistoriker. Och just nu på vår institution så finns det en intellektuell energi i teologin som sträcker sig långt utanför fackteologins gränser. Så att inom idéhistoria och inom litteraturvetenskap finns det också människor som jobbar mycket med teologi. Så att intellektuellt och akademiskt, absolut inte, tvärtom faktiskt. Man brukar ibland tala om olika skolbildningar. Lunda teologi har man talat om i två omgångar till och med. Och Yale och Chicago i USA och Erlangen i Tyskland. Finns det någonting som man kunde kalla för en Göteborgsskola? Hur mår teologin i Göteborg? Teologin i Göteborg mår bra. Vi slåss ju med vikande studentunderlag som alla, inte bara teologiutbildningar utan alla humanistiska utbildningar i Sverige. Men vi står oss ändå ganska bra i Göteborg. Och dessutom så är vi har ju den största koncentrationen av systematiska teologer i Sverige. Vi är 4 stycken lärare, professorer och lektorer i systematisk teologi. Det vi har att slåss emot också är ju tyvärr så att för Svenska kyrkan och för bidragsgivare så ligger ju Göteborg i periferin. Så att man uppfattar inte ibland att centrum för teologi just nu är i Göteborg. Och det blir ju problematiskt med att vi inte får inbjudningar och så vidare. Så att vi får kämpa betydligt hårdare än de andra. Det som är typiskt den göteborgska teologin, det är nog inte någon specifik åsikt. Utan det är att vi verkligen jobbar, inte som ett slags teoretiskt program utan rent praktiskt, hela tiden i dialog med litteraturvetare och idéhistoriker. Och jag har också jobbat med hälsovetenskap och historia och filosofi och så vidare. Så att vår modell i Göteborg är snarast den att vi finns mitt i det akademiska samtalet. Och där är vi också väldigt intresserade av den teologiska traditionen. Så det finns nog inget ställe i Sverige där man lika aktivt som hos oss sysslar med till exempel reformationens klassiker eller liksom klassiska teologer som Augustinus och Thomas och Barth. Men också modern teologi. Så att vi finns i en väldigt fruktbar skärningspunkt. Det är det typiska för Göteborg. Är det också ett villkor för att uppfattas som en trovärdig akademisk disciplin idag att man är beredd att gå över gränser på det sätt som du just beskriver? Ja, både och. Jag tror att för att uppfattas som trovärdig idag så bör man både kunna gå över gränser och faktiskt kunna någonting om det som man själv är specialiserad på. Så att det är verkligen både och. Men jag har inte tänkt på det så egentligen, utan för mig är utgångspunkten att teologin lever i en dialog. Men det är klart att så är det nog som du säger. Om man skulle ta ett annat ämne som litteraturvetenskap eller historia så måste de kanske också finnas i den här dialogen för att uppbära sin trovärdighet. Så att det här samtalet mellan discipliner är ju... Jag hoppas det håller på att återvända. Det finns ju tecken som tyder på att det inte gör det med publiceringsstrategier i akademin och annat. Det som vi ska göra är att vi ska publicera 15 sidor långa engelska artiklar i internationella tidskrifter som ingen läser. Det är det bästa man kan göra. Och sen gärna bli citerad av sina vänner. Ja. Det här
med risk för att jag nu släpper lös en fråga som kräver en 50 minuters svar och jag kan gå på kaffe under tiden, men den blir färdig. Men vad är teologi? Teologi är en kritisk, självkritisk och konstruktiv reflektion över den kristna tron, i den mån teologin är kristen naturligtvis, i relation till samtidens frågor. Så att det finns teologi, det är ju vår akademiska definition av teologi, men teologi kan ju också vara alla som tänker om Gud. Så att teologins område är ju ganska brett. Man kan skriva om väldigt många olika saker och det kallas för teologi. Man kan också vara väldigt specifik och det är också teologi. Sen är väl teologi är den grundkompetens som de som arbetar som präster eller för den delen biskopar i kyrkorna ska ha och bör ha. Och det finns olika definitioner av det här. Akademiskt ämne, tankar om Gud, en slags grundkompetens. Du är utpräglad en universitetsteolog. Hur skulle du se på skillnaden mellan den teologi som bedrivs inom det akademiska och det som bedrivs inom en kyrklig kontext? Universitetet är ju ingen kyrka. Vi har och kan egentligen inte, eller bör kanske inte ha något krav på att bekänna någonting. Alltså, jag undervisar och skriver för alla som är intresserade oavsett vad de tror eller inte tror. Kyrkan är ju satt att ha ett budskap. Sen är det naturligtvis så att kyrkan också är mer praktisk i bemärkelsen att man har ett slags uppdrag som går utöver akademins väldigt specifika. Å andra sidan kan man säga att det som gör att det finns teologi, det är ju att det finns en kyrka eller andra religiösa rörelser. Så att det är ju det som teologin står ju för, en slags eftertanke. Så att alla stora teologer, de relaterar sig till kyrkans praxis. Så att det är ju inte så att vi sitter och ritar upp hur kyrkan ska vara och sen så skickar vi en bok till biskopen i Göteborg och så säger vi varsågod, kör. Så att kyrkan har ju en annan uppgift. Sen finns det ju många överlappningar, va? Jag tror att det är en bra sak att akademi och kyrka är verkligen skilda åt, för då blir det så mycket enklare att samarbeta. Just nu när vi sitter här och pratar om teologi så är ärkebiskop Antje Jackelén på min institution och föreläser om kyrka i populismens tidevarv. Så att det finns ju, vi är också intresserade av kyrkan i akademin, va? Och inte bara tvärtom. Och det kanske du nämnde här med viss kritisk udd mot Svenska kyrkan att du upplever att de inte i tillräcklig mån uppmärksammar, i synnerhet då Göteborgs teologiska institution. Finns här också kan det vara en bakgrundsorsak att man inom kyrkan upplever att det man forskar kring inom det akademiska är så specifikt och kanske så långt bort från den verklighet som man lever i församlingarna? Finns det en risk att man liksom har dragit åt olika håll? Ja, men ta det här. Alltså, för jag Antje sa i en intervju att i vår personaltidning på institutionen att teologer bör bli mer aktiva i media. Kyrkan bör bli mer intresserad av teologi. Om man menar allvar med att Svenska kyrkan i någon mening är en luthersk kyrka, så måste man ju ta reda på vad det är, och då räcker det ju inte med bara slå upp i en bok, utan det krävs ju, så forskning tar väldigt lång tid och det måste få göra det. Det betyder inte att teologer inte kan bli bättre på att också fundera på vad som är relevant. Men jag tror i allmänhet, mina kollegor uppfattar jag som väldigt duktiga på att tänka över vad som är relevant. Men man måste också få lov att ägna sig åt de här långa projekten. Och det som
det som jag skulle önska av Svenska kyrkan, som i kraft av att man är det största kristna och religiösa samfundet i Sverige, det är att man tar mer ansvar för teologin i Sverige. Både att man själv har en god eftertänksam teologi och att man faktiskt stöttar teologin, för där har det brustit ganska mycket. Det finns, jag ska inte nämna några namn, men det finns flagranta exempel på biskopar som borde läsa ett par till böcker innan de yttrar sig över saker som de egentligen borde veta bättre om. Vad det här specifikt handlar om kan jag ta sen. Jag ska gå in i min kammare och begrunda vad han riktigt menar med det där. Jag tänkte inte just på dig. Nej, men det här, ett verb som du använde när det gällde teologins uppgift och som också återkommer i de motton man har gett till Teologiska hörnan är ordet reflekterar. Mm. Reflektera betyder ju att återspegla på något vis. Men inte bara att återspegla, utan också analysera, försöka förstå. Ja. Om vi går tillbaka till den lokala kontexten och den kyrkliga, den samhälleliga kontexten, vad finns det för utmaningar att vara teolog i Göteborg, i Sverige idag, som just knyter an till det som händer i samhället runt omkring? Det finns många utmaningar. Det finns en utmaning att där kyrkan har inte en... Kyrkan måste ta plats, den har ingen självklar plats, och teologin måste också ta plats. Vi måste visa varför vi behövs. Det är inte någon självklarhet. Jag är helt säker på att vi kan göra det, att visa varför teologi behövs, både innanför och utanför kyrkan. Men sen är det klart att teologisk reflektion kan ju också reflektera över frågor som populism. Och jag tror att teologin har ett ärende att få en mycket mer nyanserad diskussion om religion än vad vi har i Sverige idag ibland, där det blir för eller mot religion. Men jag tycker det är fel. Man kan inte vara för eller emot religion. Alltså man måste vara både och. Självklart finns det religion som är destruktiv, och det kan man ju inte vara för att det är religion. Och lika så finns det ju religion som faktiskt hjälper samhället framåt. Så att teologin har ett ansvar både akademiskt och kyrkligt, men också samhälleligt. Och där finns det ju flera teologer som försöker ta, inklusive Antje, men också min vän Joel Halldorf som jag träffade här utanför alldeles nyss, som ju tar ett väldigt stort ansvar att föra ut teologin i samhället. Så att jag tror att teologisk reflektion kan hjälpa till med att reflektera över de problem som vi har idag. Det finns inget snabbt och bra svar på den frågan. Det behöver inte finnas heller, det är ett pågående samtal. Bland de här programförklaringarna för Teologiska hörnan står det också att alla kan bedriva teologi. Är det här bara en from förhoppning som vi uttrycker, eller är det möjligt att också den så att säga vanliga församlingsmedlemmen, om det finns någon sådan vanlig, kan se sig som teolog i någon bemärkelse? Ja, absolut. Alla som reflekterar över Gud är ju i någon mening teologer, för det är en teologisk fråga. Även om jag givetvis vill hålla den akademiska teologins fana högt, så är det ju viktigt att inse att teologin finns ju till akademiskt för att det finns människor som i vardagen reflekterar teologiskt, och nog så subtilt och bra som man gör på akademin. Så att alla medlemmar i Svenska kyrkan och i andra kyrkor har ett teologiskt ansvar att reflektera över sin tro. Och när man reflekterar över sin tro så är det just teologi. Och ur det ansvaret som man har som person och som församling och så vidare upp, ur det kommer ju också behovet av en akademisk reflektion. Så att absolut, det är inte så att vi utfärdar någon slags körkort för vem som får kalla sig för teolog. Du har en väldigt vid skala av ämnen du har
ägnar dig åt. Du talar lite om hälsa, du har skrivit om marxism, du har skrivit om Barth och reformerad teologi och mycket, mycket annat. Vår gemensamma vän och din tidigare kollega Tage Kurtén, han kallades i ett skämtprogram i finlandssvensk radio för zombievetare som teolog. Och han är ingen zombievetare, men du är ju faktiskt lite av en zombievetare. Hur har det kunnat gå så fel? Jag har skrivit en artikel som sen har blivit en mycket liten bok om en slovensk filosof och psykoanalytiker som heter Slavoj Žižek. Och för att illustrera vad Žižek och Sigmund Freud menar med dödsdriften så använde jag mig av zombien, alltså de levande döda, ni vet George Romero, Night of the Living Dead, för att illustrera det här. Och då har jag skrivit en artikel som handlar om zombier, Žižek och Augustinus, därför att Augustinus pratar inte om zombier men har något att säga om det. Och jag är väldigt intresserad av film. Och därför var det naturligt att ta zombier som ett exempel. Men efter jag skrev den artikeln så visade det sig att det finns ju ett helt forskningsfält om zombie studies, som det heter, i USA. Och så att det finns en bok som samlar de klassiska artiklarna om zombier, och där finns jag med min teologiska artikel om zombier. Men jag kan inte säga, det är inget stort intresse för zombier. Men däremot kan det kanske vara ett exempel på hur vi alltid, när vi försöker förstå oss själva, gör det i relation till det som är annorlunda. Som människor förstår vi oss teologiskt kanske i motsats till änglar, fast eller i motsats till de som tror på ett annat sätt i relation till den andra, som är ett väldigt centralt tema inom filosofi och teologi idag. Finns här någonting av detsamma också? Ja, och zombier är ju ett sätt att reflektera över vad det är att vara människa. Va? Därför att vi är ju kanske inte zombier. Inte än i alla fall. Inte än. Och därför så blir det viktigt. Sen zombier är ju, eller har varit ganska inne i populärkulturen några år. Men enligt sådana som kan mer om det här så är det cykliskt. Ibland är det zombier, ibland är det vampyrer och ibland är det dvärgar och alver och trollkarlar. Jag hör nog mer till det här dvärgar, alver och trollkarlar i mina intressen än zombier. Men om tillbaka till det här att tala om främlingen och den andra. Det här är ju någonting som är väldigt aktuellt idag när vi... Du talar om populismen här och nationalismen och också relationen mellan olika religioner som vi var inne på här i föregående samtal, och Johannes Anjuru var här. Vad kan teologin bidra med för att skapa en atmosfär av gästfrihet och samtal över gränser där, så att vi inte betonar den på fel sätt? När den... fransk-rumänska psykoanalytikern Julia Kristeva skriver en bok som heter Främlingar för oss själva. Då går hon till Bibeln och till Nya testamentet och till Paulus och till kyrkan och säger: kyrkan är främlingarnas gemenskap. Därför där hittar hon en tematisering av hur vi kan relatera till varandra, vi som inte är släktingar eller nödvändigtvis vänner eller någonting, utan det är en modell för hur man relaterar till främlingen. Och det här går ju tillbaka på en gudsbild där inom, som den kristna teologin talar om Gud som transcendent eller Gud som annorlunda. Alltså Gud är ju för oss både något ytterst intimt och någonting som är främmande. Så att här finns ju inbyggt i teologin en slags annorlundahetens princip som kan hjälpa oss att tänka över vad det är att vara främmande men ändå inte någonting som är hotfullt främmande. Så det finns en... Jag skulle säga att teologin i den akademiska bemärkelsen i alla fall har en 2000-årig tradition av att reflektera över det främmande och det välkända som man kan anknyta till. Och som många icke-teologer i vår tid också anknyter till, just därför att det är en så kraftig
tema om det främmande. Sen också, kristendomen bryter upp den här tanken med blodsband och med nationer och nationell tillhörighet och så vidare. Det finns naturligtvis teologier som har försökt legitimera nationer och så vidare, men det är ju från början är ju kristendomen en slags en rörelse som bryter sig loss ur alla sådana artificiella gränser. Jag har en sista fråga, men jag bara ska påminna om det, att den som vill fortsätta samtala med Ola kan komma till teologiska hörnan som ligger rakt i den där riktningen. Men här är ingen bok här framme, och det är kanske oväntat med tanke på att du är en väldigt produktiv författare och teolog. Har du någon bok på gång på tillfälle? Jag håller på att skriva en bok som ska heta Gudomliga komedier om humor, subjektivitet och transcendens. Och det är ett trebandsverk, så att det kommer ta 10 år att skriva det. Men som väl är så har jag redan gjort 7 av de 10 åren. Så att i bästa fall så har jag ett manus färdigt 2020, och sen så kanske den finns här framme 2021, alltså om bara 3 år. Och det är ett, jag är intresserad av, jag tror att humor har med erfarenheter som nåd och som hopp att göra. Men för att göra detta på ett grundligt sätt så vill jag både gå igenom historien och uttrycka det systematiskt. Det här kommer bli ett svårt teoretiskt verk. Det kommer inte bli ett dugg roligt, kan jag säga. Det kommer bli fruktansvärt tråkigt. Det var den sämsta reklam för en bok jag har hört. Ja, nej, men det är så illa är det. Men tack för det här, och samtalet fortsätter.